Ja, jag vill passa på att önska både mina läsare och mina lyssnare en riktigt god jul och gott nytt år. Och det inkluderar givetvis de som firar jul till mina Jesu födelse. Ni har ju blivit så många lyssnare och läsare under det senaste året, så jag får säga tack för det till Skeptikerpodden. Och jag hoppas att vi hörs i andra sammanhang under det kommande året.